Jag heter Birgitta Westberg. Jag är arbetsterapeut och doktor i medicinsk vetenskap. Och jag är ansvarig för utvärderingen av kultur och hälsa. Utvärderingen består av olika delar. En kvantitativ del där brukarna får skatta olika hälsovariabler vid tre tillfällen. Innan de börjar i gruppaktiviteterna, efter gruppaktiviteterna och 6 månader senare. Och personalen får fylla i en attitydskala vid samma tillfällen eller motsvarande, alltså före de är med på inspirationsföreläsningar eller deltar i och leder gruppaktiviteterna. Och 4 till 6 månader senare och sen den tredje gången efter ytterligare 6 månader. Syftet är att undersöka om det är någon skillnad i de här variablerna efter kultur och hälsa jämfört med före. Det finns också en kvalitativ utvärdering som syftar till att undersöka hur kultur och hälsa upplevs av deltagare respektive personal. Brukarna, deltagarna, intervjuas enskilt vid ett tillfälle och personalen får delta i fokusgruppsintervjuer vid 2 tillfällen. Både personal och deltagare är överlag mycket positiva till kultur och hälsa. Men jag har också sett att deltagarna går in med olika mål och förutsättningar i gruppaktiviteterna. Någon ser det som en pusselbit i sin återhämtning, ett steg alltså, medan andra ser det som ett sätt att jag gör det här för att bryta min isolering eller för att minska min passivitet. Och mycket preliminära beräkningar visade att deltagarna skattade sin psykiska hälsa högre efter genomgången gruppaktivitet jämfört med före, och det tycker jag är väldigt spännande.